Kom nu, Tove. Och väck med den rull, gammel älv. Oj. Är det, Kolle? Jag sätter mig i lugn och ro. Ja, visst, det är riktigt. Och jag har kartongen i luften. Nu ska vi ha kniven. Nu har du flaskan. Ja, den kan jag gå till. Den får du röra själv. Den har du. Den behöver jag. Oh, ja. Det var du som var så jävla hungrig. Och så tar du av kniven. Den har jag. Har du kniven? Jag har den. Är du lite tattaraktig eftersom du har kniven? Det är många som tror det, vet du, men du vet, den går aldrig naken utan den ska äta i naturen. Vet du. Ja, jag har gått naken, bara inte superglaset med mig. Annars var det bra. Som om det skulle vara första gången du drack ur flaskan. Ja, det är ju glas det också förstås. Du är hungrig, Kalle? Ja, Varsågod, men ta den minsta biten. Tack. Ja, han försökte att stjäla två. Unnar du inte din gamla få lite mål? Nej, jag höll däcken på ner för tusen, den tog två biten. Har du, Kalle? Vad dålig bräckhuvan har köpt. Var du någon kretsare eller? Nej, jag köpte.
Såna kronor skulle ha på den tiden du var stuvedå, Karl, eller? Ja, det släppet att springa som vi fick göra i rummen. Ja, det sett honom arbeta förut. Hur länge sedan är du var vid kajan nu, Karl? Ja, det var några herrar sen. Det är 30-40 år. 35-40. Och du var så länge där nere? Vad var du där för någonting? Han var roteman. För de dåliga tiderna. Ja. Var inte du född? Nej, det var allt annorlunda då. Titta bara som nu, de kör med truckar och grejer. Ja, men ner i rummen. Vi hade ju kärre bara på den tiden. Tänk dig när de där stora björnarna. Ja. En drog så ryggen på gården. Ja, vi drog in apelsinlorna. Du hade ju ingen rygg. Nej, men då är jag nu. Ja, vad speciellt när du har fått lite sån här råg i dig. Ja. Det var annorlunda på den tiden du var unge, Kalle. Då fanns inga bombbidrag, men då såg upp dem ändå. Ja, visst. Ja, men det var skillnad på räcken då också. Ja, tre flaskor öl för 50 år. Där har du. Det är samma som varsågod. Annars håller du bra hela för masket, va? När du träffar gamla masketspojkar. Ja. Fick Kalle någon öl, eller? Ja, han drack upp den. Ja, jag har fått. Han är törstig igen. Han sväljer inte lika fort han som jag. Nej. Jag drack upp min med en gång. Du. Råns ut det, Kalle. Ja, tack. Jag går nu ut och fyllna till den. Till polisen kommer ta dig igen. Polisen. Är det säkert det? Ja, vad mycket han tog då. Rör du, Kalle? Jag tror. Det var inte meningen alltid ett måtförråk. Nej, han går och väntar på tomplatsen, Kalle. Och det skadat honom för han inte nu i dessa tider att samla tomflaskor. Nej. Inte för en gubbe som ska leva på pension, inte. Nej. Men nu, de håller det bra för fasen bra pensionerarna nu. De har ju 450 spänn i månaden. Ja. Vad gör de av sina pengar? 352. 452? 352. Ja, vad gör du alla pengarna? Det ligger på kistbotten. Karl, det äger bergarna, vet du väl? Ja. Han och Möla Brö, ja, de äger bergarna. De äger Mastersbergarna, bägge två, ja. Ja, stolar där nere i råtasten. Ja, stolar nere och köta som vanligt som man brukar göra. Självfalla människor, Möllabö. Men hur fan ska det gå för oss när de river här uppe? Vad ska vi ta vägen? Ja, jag lurar på det också. De kommer att placera oss i sån där ståtalänge som de har ställt på högkant. Vad fan ska vi där och göra? Vi flyttar ner till Kloa så sätter oss. Nej, vi får nog inte plats här ibland det klientelet som kommer hit upp sen. Det passar inte vi, vet du. Det är bra när jag sätter så är det inga poliser, någonting kommer det och gör. Ingen som ser oss ens. Vad fan hjälper den poliserna, kommer de skitla i oss massor i hundra masterskor. Vet du, han är ensam som kör bilen, vet du väl? Talte månaden är på Jantar, var ner på apoteket till Säringar och pratade med han sa, er gamla masterspojkar, de skitla i sig, de bryr oss inte om, sa han. Det värre med de här mopedslunglarna, de där. Och gangster, och som sa. De blir nu jävlen. Kan aldrig vi bli, vet du hur gamla vi än blir? Vi var gamla, vi gör inte sånt ont. Kan de inte göra en kurs, gör den här, inget ont. Stuka det som brann ner där. Får den upp en jävla tatar och skit. Vad fan är det här? Gamle Simons rapport. Vad var det här hette? Får en gammal bergsprä. Stenarbetar förr i tiden. Där pilarna stod. Kan du komma ihåg det här? Mm-hmm.
var kringen på den tiden som var kyrkighet. Det var en del som jag skjutit på handen i Hisching. Han har läggt åkan. Ja. Jag hade en Hisching förut i sin affär, Gunnar Hisching. Ja, ja. Nu är vi 78 år, vad i helvete. Ja, ja. Det ska ju väcka allihop de där kåkarna nu en gång i tiden. När det blir. Ja. Ja. Som sagt var. Allt samman där. Det skulle jag säga, så fick jag potatis istället för att det var kort på potatisen, förstår du? Va? Det fick jag till Axel Rosas pappa. Där ramlade in i hamnen och dog. Ja. Mycket riktigt, ja. Ja, hon hade många barn också. Det var en snäll kål igen. Alltså efter detta så fick jag ett par tre hittar potatis, vet du. För det var ju gudstenen på den tiden. Det fanns ju detta kålet och jag var så många som är... Jag har aldrig sett om jag var ute under det spanska sjukan, jag vet du. Men jag levde över det och sen skulle det inte vara färdig då, förstår du. Inte riktigt. Man fick vara med lite längre. Mm. Och det tackar jag Gud för att den får ju genomgå lite, men det får väl gå det med. Allt ihop på. Konstigt nog du säger. Ja. Mm. Men jag tror det, förstår du, för att ödet är färdigt. Så har vi ingenting att säga. Då har vi ingen säg. Nej, vi får följa. Alltså jag tycker det är på sätt och vis orättvist emot dig, Svea.
att du bor i denna trånga enrumslägenhet som du bor i? Ja, jag har ju rättat upp när jag ska få och få, men jag hör ju fanken inget mer, jag hör inget mer. För att... För det är så många som söker nu. Alla en stund de bygger Stortalinge på högkant så borde det väl finnas plats för dig. Ja, jag har nog finna mig om du tror. Thank you.